Abramsen har ju asjobbigt. Vadå? För att du zoomar och så zoomar och så zoomar och så zoomar den ut. Du, jag tror jag såg den höger. Ja, jag ser. Åklagare kan tro att träff miss. Tack. Rullar höger. Bra, halt. Gör rök. Rör fram. Den är sprängt. Nice! Vi smällde tornet på tanken. Vi vinner. Ja, tornet landade ju helt annanstans. Det landade skogen till höger. Nice. Jag fick skjuta dem där hypnotiskt. Skjut. En, och de andra. Vart ska vi åka nu då? Vi kan ju ta stan först. Du, jag har en vänster bakom stora trädet rakt framme. Bakom stora trädet? Bakom det stora trädet. Stort, typ ekträd, rakt fram. Mer höger, mer höger. Du, det är... Gör så här, skjut inte. Ah! Nu har skit i på sig. Han ligger där. Kolla, nu reser han på sig. Vänster. Splätt. Jag kan inte se någonting. Nej, vet. Han är bakom. Jag tror han blev överkörd. Jag vänder runt. Är det inte han då? Krigsbrott! Men åk mot Stanga då. Ja. Eller Stanga? Ja, upp till höger. Yes.